Spelet, Kibicki, Kibicki, handboll på Emil Wahlström som åter får ta sig lite här och där och undra varför. Men Kibicki provar med en konstspark. Och då har Emil Wahlström armarna uppåt sträck. Han gör lite kvällsgymnastik och då blir det straff för J-Södra. Kibicki provar. Upp med händerna. Det är ju en jättebra täckning om man hade varit försvarsspelare i handboll. Men det är ju inte Wahlström och då blir det straffspark. Ska Kibicki snygga till siffrorna framförallt och göra sitt i så fall femte mål på 9 matcher för J-Södra. Kommer Pavel Kibicki och gör mål på returen. En fin räddning av Abrahamsson, men Kibicki får göra sitt femte mål ändå. Och det är ju naturligtvis väldigt jobbigt för, som målvakt. Han läser den här straffen väldigt fint, Abrahamsson. Men stöter bollen rakt ut. Och då blir det ju oerhört bekvämt att rulla in den för Kibicki.